Bloggen. Och jag är inne i det darriga rummet. Vi är i replokalen och repar tillsammans med Kristoffer och Erik. Vi ska nämligen spela på... När ska vi spela? Söndag. På söndag, ja. På söndag. Så nu har vi repat här olika låtar. Och Kristoffer, han står här. Han har sin bas här. Snygga. Och Erik, vad har du din gitarr? Du har en jättesnygg gitarr då, tycker jag. Ja. Och vem ser den då? Det är ju din gitarr. Det är min gitarr, ja. Men det är bara Kristoffer, han är coolast, för han får förstärka den. Vi andra får vara så akustiskt idag, men på söndag när vi spelar, då ska vi ha massa kul grejer. Så. Men det var en liten hälsning från bloggen här, och det är något skumt med ljus där, för det blinkar allt där inne. Konstigt. Men vi ses, ha det bra, hej då.